Så där. Hallå och välkomna till en ny vlogg här på kanalen, om vi nu kan kalla det för vlogg. Vi är ute på ett litet... Ja, exakt. Jag hoppas ju att ni hör och att ni ser. Ja. Så här är det, att vi ska ut på ett litet äventyr som ni ska få följa med på. Klockan är nu fucking 10:30. Och vi har en bit att köra. Oh ja. Dit vi ska, det är en byggnad från 1800-talet. Från början, och sen har det brunnit lite där, så har de byggt upp det. Jättestor typ fabrik är det. Jag tänker inte tala om liksom platsen, för det är en ganska välbevarad plats. Och jag vet inte ens om vi kommer komma in. Den sista informationen jag har, det är att det ska finnas en dörr öppen som man kan gå in i då, men vi får helt enkelt se. Ja. Ja, hallå hallå och välkommen till en ny video här på kanalen. Jag gjorde ett intro innan när vi satt och körde i bilen. Jag kan säga att klockan är 10:50 nu på natten. Vi gjorde ett intro där jag sa att vi var på väg till ett ödehus eller öde fabrik. Och absolut, det var vi. Och vi kom till platsen, men när vi kom dit, wow. Vi blev utskällda av en stor jävla rottweiler. Det var liksom inte bra, så att vi kan inte gå in där mitt i natten tyvärr. Vi kommer besöka det vid ett annat tillfälle, men inte liksom idag. Det gick inte. Nej. Big no no. Nej. Ja, så att nu i alla fall är vi på en kyrkogård. Vi valde att göra så istället. Nu kommer en bil här borta. Det är så skumt att vi står här helt ensamma på en parkering liksom. Men det var inte det jag skulle säga, utan vi känner ganska många människor som ligger här på kyrkogården begravda. Ja. Shit, det var min skugga, såg du det? Ja. Men så vi kommer väl gå till, vi börjar med deras grav. Det är våran farmor, det är våran farfar och det är våran farbror, ja, som ligger där på en familjegrav. Så vi går till deras gravsten först. Mm. Ja. Och ser liksom. Ja, och kolla vad som händer. Och sen har jag även en kompis som ligger här. Han är lika gammal som mig, eller han fick aldrig bli det, men vi födde 85. Jag vet inte hur gammal han var när han dog. Jag har gjort en video om honom långt tillbaka på min kanal. Det är många år sedan. Han blev kanske typ 31-32 gammal bara. Jag har ingen aning, jag kommer faktiskt inte ihåg. Eller 30. Han blev väl inte ens så gammal, tror jag. 29 kanske. Men han ligger också begravd här. Men vi får se hur många gravar vi går till. Jag tänker att det blir väldigt varmt här inne nu, känner jag. Ja. Så att vi tar våra grejer nu och sen rör vi oss utåt. Ja, vi är alltså här nu vid farfars, farmors och våran farbors grav. Det är då Rolf, Margit och Niklas. Så att vi tänkte vi skulle se ifall vi kan få någon kontakt här. Vad vet jag liksom? Jag är ju inte LaxTon, men vi provar. Får vi se. Kör på bara fram med EMF-mätaren. Vi måste förklara också vad en EMF-mätare är. Om du visar den där. Då har vi alltså, det här är en EMF-mätare. Den reagerar på elektromagnetiska fält. Vi har gått igenom det här innan. Men som ni ser nu så ger den inga utslag. Där kom en telefon och började störa. Då ger den utslag.
Nu är det inget elektromagnetiskt fält. Så att nu kommer vi att lägga den vid graven och försöka kommunicera och ställa frågor. Och hoppas på att de här lamporna då blinkar i, ja, inte i takt utan, vad ska man säga? Jag menar att de går upp på mätaren. Ja. Ja, exakt. Så att, ja, nej men kör på. Ni ser här, den lyser fortfarande grönt. Jag ska bara filma lite här så att ni ser att den lyser grönt. Okej. Då ska vi se här. Är det starkaste lyset då på eller? Ja. Mm. Tona ner den en gång då. Väldigt starkt. En gång till. Där, okej, vi kör så nu. Okej. Jag kan tillägga då att klockan är 12:30 nu. Så att, ja, vad ska man säga? Farmor, eller farfar, eller pysen som man kallades, alltså Niklas. Är någon utav er här så blinka. Ta våran energi och få den här mätaren att blinka. Om du är här farfar, gör så att mätaren blinkar. Om farmor Margit är här, gör så att det blinkar. Ta våran energi, ser du den gröna lampan, gör så att det börjar blinka. Niklas, alltså farbror, om du är här, gör så att det börjar blinka. Ta vår energi och se till att den börjar blinka. Händer inte jättemycket. Nej. Som ni ser här, den lyser fortfarande bara grönt. Farmor, är du här så får den att blinka. Kom igen nu farmor. Vi är här nu för att prata med er. Så se till att den här blinkar nu. Ta våran energi. Alltså vi kan ju berätta, eller jag kan ju berätta det nu att våran farbror då, Niklas som ligger här, han var ju bara 39 år. Han skulle fylla 40 där sen några månader sedan. Ja. Han dog ju på ett jävligt tragiskt sätt. Alla? Men det är inte något kallt. Kallt vet jag inte om det är riktigt, men ja, men i alla fall Niklas då, våran farbror, han dog ju på ett väldigt konstigt sätt. Han var liksom världens seriöst sundaste människa, tränade jättehårt, käkade nyttig mat, torkade av köttbullarna liksom ifrån fett, du vet, alltså han var verkligen så här, han hade bra kropps, han var bra byggd liksom, egen företagare och hej och hå. Och den kvällen, eller den natten som han dog, så de hade väl haft någon handbollsmatch, om jag fattar rätt. Mm, ja. Och sen var de ute och firade då på en restaurang i Nybro. Han drack liksom sällan alkohol. Klockan var väl ish runt 23. Och då fick han för sig att nu räcker det för mig, jag ska cykla hem. Sen hade han cyklat hem. Och sen är det väl ingen som vet egentligen mer, förutom obducenten då, de som kollar kropparna. För farmor ringde alltid till Niklas
för att liksom kolla att han var vaken och sådär på morgonen. Men ja, han svarade ju inte i telefonen. Så farmor gjorde som alltid. Cyklade upp och kollade hur det var. Men då låg han ju död på sovrumsgolvet. Ja, så det var ju jävligt tråkigt slut liksom. Farfar. Ja, jag vet inte. Han var ju sjuk liksom. Han var ju inlagd på sjukhus. Så att det, där var det mycket liksom. Han var gammal och sleten och han hade haft ett par hjärnblödningar, va? Ja. Ja. Och sen vet vi ju inte, han blev ju väldigt mager på slutet, som det har funnits någonting annat i kroppen. Han rökte ju väldigt mycket med, så att han kan ha haft cancer. Säkert. Ja. Farmor i alla fall då, 2017. Ja. Pappa och hon var på torget i Nybro. Det var torgdag. De skulle handla som farmor. Ja, farmor. Ja. Faktiskt. Det är tragiskt. Men farmor, hon har alltid varit ute när det har varit torgdag. Men sista tiden så... Ja, men alltså hon hade fått en rullator. Men sen så tyckte hon att nej, men den ska jag inte använda. För hon var väldigt, väldigt pigg. Hon var ute och cyklade alltså flera mil om dagen. Och spelade bordtennis och sådär på kvällarna. Men... ja, så pappa följde med henne på torget och envis som hon var, och pappa är väl inte den mest som har visat känslor någon gång i sitt liv, så att om jag fattade rätt så höll inte han typ armkrok. Alltså han höll inte i henne liksom som stöd typ, utan hon ville gå själv. Och sen vet jag inte om hon höll i blom. Sen vet jag inte om hon höll i blomkassar eller någonting, jag har ingen aning. Hur eller hur så snubblade hon till på en... det är kullerstenar på torget. Så där hade hon snubblat till, slagit huvudet i så jävla illa så att... ja, men hon låg väl som jag. Hon fick upp också på obducenten, det var samma som på pysen. Ja, hon hade fått upp maginnehållet. Ja, hon hade fått, hon hade liksom... Och typ svalt ner det i lungorna. Ja, men blod var det ju. Ja, blod och grejer, för pappa, ja. Pappa berättade det där för mig att det liksom... Stod ju som en, ja. Det stod ju som en mamma. Fontän ut liksom med blod, så att hon, ja, jag vet inte, men ja. Ja, men så hon avled ju också. Ja. Och det var ju också liksom bara ett ja, men det var en olyckshändelse. Olyckshändelse, exakt. Så hade hon bara, haft sin rullator, ja, eller vad som helst att stödja sig, så hade hon ju aldrig trillat och slagit i huvudet så illa. Ja, att hon dog. Då hade hon ju varit 84 år då. Tror det blev, va? Och det blir 84. Nej. Jo, pappa är 64. 85. 85 skulle hon bli. Hon hade varit 85. Ja, okej, okay, hon hade fyllt, så pappa blir 85. Ja, 65. Ja, så i alla fall så ser det ut där. Så både farmor och min farbror då. Dog bara av helt i onödan, eller vad man ska säga. Men farmor var ju ändå 82. Mm. Men vi får se i alla fall om vi får någon kontakt här eller inte. Men nu vet ni liksom lite bakgrund. Exakt, bakgrundshistorik. Så, men vi fortsätter lite till här så får vi se. Ja, vi tänkte att vi byter position just för stunden. Vi går till min kompis grav här. Och jag tror vi svängde ner på rätt del nu. Eller är det en till? Jag blev osäker nu förresten. Jag såg vi svängde en för tidigt. Ja, det gjorde vi. För hans sten är liksom stor och svart. Och det är inte det här. I alla fall. Vi byter position som sagt. Och det här är liksom en skogskyrkogård. Så det är väldigt, väldigt mycket skog. Och det finns inga lampor här. Och det här var verkligen inte. Vad viskar de? Ja, men sluta hålla på. Där, nu ser jag den redan härifrån. Det här var liksom ingenting som vi hade planerat. Nej, men hallå. Ja, visst. Det här var ingenting vi hade planerat. Utan vi hade ju liksom som plan. Den stora svarta ska vi till. Jaha. Nej, som sagt, vi hade ju absolut inte planerat det här. Utan
Vi skulle ju som sagt till ett öde hus eller industri. Men här i alla fall, mina damer och herrar, nu har jag lampan väldigt starkt. Har vi en gizmo? Mm. Här har vi min kompis. Så då var han 27. Ja, 27 år gammal. Det här är ganska roligt också. För som sagt, om ni backar tillbaka på min YouTube-kanal så gjorde jag en video. Ja, exakt, ni får backa typ 7-8 år då. Då gjorde jag en video. Jag har liksom alltid, alltså hans mamma, ja, jag har ju känt henne liksom. Jag och Krille gick ju på dagis ihop och sådär. Men då när jag fick reda på att han hade gått bort så gjorde jag en video. Och så fick jag godkänt utav en artist att använda en låt som han hade gjort. Hålla in den i videon. Den videon använde de faktiskt på begravningen i kyrkan. Hans mamma frågade om hon fick använda den på en stor, vad heter den, sån här duk? Projektor. Ja, och vem är jag att säga nej liksom. Så att, ja, hon tyckte den var jättefin och så de ville ha den på begravningen. Men i alla fall, här är han då, som sagt. Christian kallades för Gizmo. Och här ser ni även en bild på honom. Hans farfar också. Ligger där. Mm-hmm. Så där, ja. 2016. Mm. Men vi kollar väl här då. Men ska jag köra med EMF-mätaren här nu då? Ja. Ja. Han minns jag kände han inte. Han minns nog inte mig. Gizmo. Ta min energi och gör så att den här blinkar. Använd min energi och batteriet i den här och gör så att den blinkar. Kommer du ihåg när vi skolkade på paradisskolan och gick för tjuvröka? Ja, jag tror det. Om du kommer ihåg det så blinka med denna. Det händer verkligen ingenting. Nej. Kommer du ihåg när vi körde moped? Jaha. Olovligt. Ingenting alltså. Det händer ingenting. Gizmo. Det måste kanske vara i någon byggnad då. Mm. Gud vad kallt det blev på min hand nu. Jaså? Ja. På de här två fingrarna. Pekfingret och långfingret. De två. Mm. Jättekallt. Mm. Nu har jag stått. Känner inte ni också det? Ja, men jag har stått och tittat så mycket nu så jag ser ingenting. Här är det kallt. Alltså, jag ser ingenting liksom. Jag måste lysa runt lite för det kändes här. Som att... Ja. Va? Där är det kallt. Här? Jo, ja, men vänta. Jag bara tänkte det där. Skit olustig känsla. Alltså... Ja, men, ja, men jag säger ju att det är kallt här. Ja. Jo, jag vill ta den där. Se vad fan. Nej, för det är fortfarande det. Det är jättekallt här. Alltså, nu händer det sjuka. Bara för att vi inte filmade. Vi startade den där, exakt där Lynn står nu. Vi är i minneslunden. Exakt där hon står.
Då började den blinka jättemycket. Ja, den var uppe på rött. Ja, den var uppe på rött. Och då sa Kevin så här. Ja, men det är för att det är en pump här under. Så då satte jag ju den här. Vad fan är det som luktar? Ja, den luktar. Svavel. Nej. Men det är ju... Nej. Nej. Men vad är det som luktar? Det kom ju en lukt av... Vänta, vad heter det? Vad heter det? Åh gud. Vad heter det? Jag vet inte heller. Typ någon gas i någon sån här sprayflaska, ni vet. Ja, det är någon som sitter och buffar där då. Jag vet. Men det här är ju konstigt. Jag trodde att när den lös så trodde jag att det var för att vi startade. Men det var ju lite efter. Ja. Att den var, men nu är det borta. Och Kevin, han sa det, men det är för att det är en pump här. Mm. Så han var bergsäker på att det berodde på pumpen. Men ni ser, nu händer det liksom ingenting. Det som var här, kan vi komma tillbaka? Använd vår energi. Ja, gör så att de här lamporna lyser igen. Och blinkar. Där. Såg du Kevin? Jo, jag kollar. Får du med dig? Ja. Fast det är mest den gröna som syns. Ja, det är för att den är så stark. Vinkla ner den lite. Så ja, där. Kan ni göra det igen? Jättebra, gör det en gång till. Ta vår energi. Du som nyss gjorde det med lampan, gör det en gång till. Det är jättefint när de lamporna blinkar. Så gör det en gång till. Kanske du kan ta ett varv. Kevin står och håller vakt. Det är bra. Ja. Det är lite ofokus här nu. Mormor Hetta, om du är här så vill jag hälsa från mamma. Gud vad ofokus det. Att hon saknar dig. Och hör dig ibland. Nu är det fokus. Det är fokus nu. Ja. Om du är här så kan du ta energin från oss. Du har aldrig träffat Kevin. Men det gör ju ingenting. Ta hans energi. Jag har fått en kamera. Om det är någon annan här. Kan ni få mätaren att lysa rött? Nu är det ofokus igen. Det är då den ska lysa rött helt plötsligt. Så. Nu blev det fel. Gör så att de här lamporna blinkar en gång till. Snälla, snälla, snälla. Vi skulle bli jättetacksamma. Det är exakt såna här saker som jag inte kan förklara. Alltså, varför blir det så? Lägg den på stenen här. Så ja. Så. Nu ligger den där. Ni ser. Ta bort den lite. Där ligger den gröna lampan. Och sen hämtar vi den andra. Den här nu. Ta den videokameran. Så ställer vi den. Framför här nu. Videokameran? Ja. Så sätt på den lampan med så vi har lampan på den. På sidan där har du. Du håller in, tryck den två gånger, den översta. Den? Ja. Så ja. Och så titta hur det ser ut. Ser du bra där eller? Ja. Där va? Ja. Och så startar räcken. Så ja. Så, nu står den här. Ja. Nu står den här och spelar in.
jävla svinkor. Ja, men nu i alla fall står den här. Det ser ni. Nu kommer den här Lisa också. Nu kommer den här. Sätter vi även ut en däcka här. Ja, alltså detta. Kolla där i nydan igen. Ta den här då. Så. Och så. Så lämnar vi det här. Vi går och sätter oss. Om det finns någon kvinna som vill prata med oss här, så blinka med mätaren. Blinkade den? Ja. Om det var en kvinna som gjorde så, gör om det en gång till med lampan. Tack. Nu har den blinkat två gånger, Kevin. Nej, jag tror bara den typ av gångerna. Ja, för den första gick den bara upp en plus. Ja, jag tror bara den gick upp. Kom fram till den här lampan i sådana fall och gör så att den blinkar. Ni har all möjlighet att göra så att den börjar blinka. Nej, det händer liksom ingenting. Jo, nu händer det. Eller vad var det? Jo, nu! Oh. Nu! Nej! Det är för att den här är så stark också. Men jag såg det. Kan du göra om det där? Ska bara se om det var någonting som kunde påverka här, men... Du ser, nu händer det ingenting igen. Kan du göra så att det blinkar så en gång till? Den fokusen... Har du fokus eller? Ja. Kan du göra så? Tack. Alltså det är det som är så konstigt. Man kan inte förklara det här. Först händer det liksom ingenting. Det finns säkert naturliga orsaker. Ja. Nej men alltså, ja men som var. Kolla här nu, det händer ju ingenting här nu. Jag vet inte. Men... Finns det någon här? Kan du göra om det där en gång till? Kom fram till den här gröna lampan. Jättekonstigt. Kom fram till den här gröna lampan. Ni kan påverka den här. Kommunicera med oss. Ja, det är väldigt mycket mygga här. Ja, det var nog fasen snart ju. Under byggbiten. Skulle ha tagit myggstift. Det är så konstigt för ni ser, nu lyser den grönt hela tiden. Mm. Och jag menar, skulle det varit någonting här nu så skulle ni, alltså då skulle den ju lyst rött hela tiden och blinkat och haft sig. Om det är någonting som påverkar den liksom. Mm. Oj, det var någonting igen. Nu kommer en sån spike. Såg du det? Nej. Den blinkade till. Nej. Jag såg inte. Ja, du såg det i kameran. Ja. Och det är svårt att se i kameran. Gör så att den blinkar igen. Ja, en sista gång. Ja, gör så att den blinkar en sista gång. Där, tack. Ja, tack. Såg du, Kevin? Nej, du såg inte. Okej, men då gör vi så här.
att då kommer vi gå nu. Mm. Blinka med mätaren en gång till så säger vi hej då. Det är så konstigt. Där blinkade det. Ja. Ja, ja, tack. Tack, då antar jag. Hej då. Ja, hej då. Och vila i frid. Nu ska vi gå hem och ni stannar kvar här. Ja. Tack. Tack, tack. Ja, nu står vi här vid bilen i alla fall. Och ja, jag vet inte om vi visade det innan egentligen vad vi hade. Men här har jag ju massor med minneskort och batteri och grejer. Och vi har kulor här också. Vi hade tänkt att använda kulor som triggerobjekt. Det vill säga man placerar ut dem i ett speciellt mönster och sen så kan man lämna dem där för att se om någon kan påverka dem, liksom flytta kulorna. Här i har jag en hel del annat kul, smått och gott. Ja, den här har ni sett nu, det är EMF-mätare. Sen har jag även en annan modell, det är den här. Jag gillar inte den här lika mycket faktiskt. Den är väldigt mycket känsligare och ger liksom utslag på, ja, jag vet inte, jag gillar den inte bara. Så att jag kör mest med den. Och här har vi ju även de här, rörelsedäckarna. Två stycken. Ficklampa. Du kan lägga tillbaka den ficklampan. Så, två ficklampor, rörelsedäckare. Och här har jag en högtalare som jag brukar använda till... jag har använt den typ en gång när jag kör appen. Jag tror det är LaxTons app. Men där får jag nog säga att jag tror inte riktigt på... Där drar jag gränsen. Ja, jag tror inte riktigt absolut på det med att kommunicera. Inte med appen. Nej, för det... För där kan man lägga till själv. Det är oftast ordbank. Du kan alltså... köpa en radio och klippa av en kabel. Som gör den där autoscanningen. Ja. Då får du en sån där riktig spiritbox. Den... Men appar litar fan inte jag på. Nej, för fem år. För där kan tillverkaren liksom lägga in egna ord. Liksom en ordbank. De kanske lägger in en ordbank på 5 000 ord. På lite slumpval. Ja, och samma sak. Nu har det gått 2 minuter, men nu spelar vi upp ett ord. Ja, eller likadant att den snappar upp vad man säger. Om det finns någon kvinna här så kan du tala om vad du heter. När du hör en kvinna. Ja, och då så söker den lite som bara Anna. Mm. Typ. Och så appar lite fan inte jag på. Nej, där går faktiskt min gräns med då. Men ja, tyvärr så fick vi inte använda all utrustning. Idag. Mm. Just det. Sen har du, vad har du en annan kamera? Ja, den har du. Den har gått runt och hållit i typ 20 minuter nu. Sen har vi ju även den här. Det här är liksom bara en vanlig gammal videokamera med en lampa på. Jag skulle vilja ha en riktig night vision. Det här är en IR-lampa. Tyvärr så har ju inte den funktionen. Annars så kan du trycka igång IR-lampan. Jag vet inte, ser att det lyser rött där. Ja, nej, det lyser inte, det lyser. Ja. Den har någon sån IR. Ja, den är liksom bara röd. För oss. Och sen här har vi en UV-lampa. Ja. Men så ser den ut. Det är liksom det jag har. Ja. Nu är klockan 13:50. Och vi ska köra hem. Och lämna dem här. Och sen ska de köra hem. Ja. Så de är väl hemma till 14:45 ungefär. Så det blev inte riktigt som jag hade planerat, som jag sa innan. Det blev det inte. Det blev ju världens fail. Ja. Men vi kände ju alltså återigen att vi kan inte gå in. På liksom en rottweiler. Nej, det var en stor jävla rottweiler alltså. Och den skällde ut oss riktigt mycket. Så att vi kommer besöka den vid ett annat tillfälle. Ja. Så tyvärr, vi fick improvisera lite här nu och göra det bästa av situationen i och med att de ändå har kommit hem till mig. Och vi har planerat det här nu ett par dagar. Men i alla fall, ge den här videon en tumme upp. Kommentera här nedanför och glöm inte att prenumerera om du inte gör det. Det är ungefär 50-50
50% följer och 50% gör det inte. Så om du inte följer mig på kanalen här, så gör gärna det. Det kostar ingenting. Du trycker bara en gång på prenumerera och sen ser du till att den lilla klockan också kryssas i. Så får du en liten notis när en ny video kommer upp. Nu är det godnatt. Tack och hej.